Klockan är 8:30 och det är dags att åka till Berlin. Häng med! Va? Äntligen dags för en burgare. Vi är på ett tajpat ställe som heter All In här i Berlin. Många har gett tips om det här stället. Och det roliga här är att de bara har 3 burgare på menyn. De har en single cheeseburgare, en dubbel cheeseburgare och det tredje alternativet är deras vegetariska burgare. De använder Martins Potato Rolls, vilket alltid är ett gott tecken. Och kolla den här början. De har ju verkligen fått till den här snabbmatsestetiken. Det känns LA liksom. Det är grillad, lätt karamelliserad lök. Det är deras secret sauce, pickles tror jag. Och 2 köttpuckar. Så nu går vi in och ser hur bra de är. Väldigt klassiska smaker. Deras secret sauce är lite åt det sötare hållet. Det är ingen sting där i som kanske skulle vara trevligt. Men den är trevlig. Den känns autentisk så att säga. Känns lite West Coast som sagt. Den grillade karamelliserade löken är faktiskt jättetrevlig. Den ger allting en härlig crunch. Köttet är... Jag skulle vilja ha lite mer salt och peppar känner jag direkt. Det är lite anonymt men det är väldigt saftigt och härligt. Jag gillar att de inte snålat med någonting. Liksom, det här är ingen vacker burgare utan det är rejält med ost på. Det är mycket sås, det är mycket lök, det är mycket av allting. Jag uppskattar det liksom. Och jag uppskattar också när de är lite upptryckta så här. Det är ju en street food estetik liksom. Men jag tycker det är bra. Det är absolut en av de bättre i Berlin, säger jag redan nu liksom. Jag har ju varit här på gånger och testat igenom burgarscenen. Men det är ett bra nytillskott. Köpte en dipp här, deras secret sauce igen. Gjord på plats. Jag vet inte om man ser här. Det verkar vara en sån här klassisk secret sauce med någon senap, liksom majonnäs, hackad saltgurka. Ser trevligt ut. Och pommesen här är de ser supertrevliga ut. De här är ju friterade i jordnötsolja som de gör på Five Guys bland annat. Rätta mig om jag har fel, men så det här kan bli riktigt bra. Så vi testar en fries här. Riktigt bra pommes. Bra krisp. En rejäl potatissmak. Gillar att de räfflade skalet på. Jag tycker nästan secret saucen är bättre som dipp än i början. Ja, mycket trevligt. Skulle kanske vilja ha lite mer salt på pommesen, men det kan man ju fixa lätt själv. All in all, bra burgare och liksom bra första början på den här lilla resan. Så tumme upp till All In. Nu går vi vidare och utforskar Berlin. Jag brukar lite trevlig öl och nu ska vi gå och käka lite koreanska wings. Och det här stället ska tydligen ha de bästa vingarna i hela Berlin. Så jag är lite peppad faktiskt. Och det ska liksom vara under den här tågrälsen i Berlin. Så det ska bli spännande. Det ser lite skumt ut stället, men jag är peppad. Det ska tydligen vara riktigt, riktigt bra. Så let's go!
Jag filmar. Filmar du? Plasthandske. Korean Hot Wings. Och testar vi om det är så bra som folk säger. Jag tog chilisås. Det var chilisås. Den var riktigt het alltså. Ta ett bett till. Den här krispiga ytan. Saftiga kycklingen. Den var riktigt bra alltså. Speciellt ett par öl. Det här är magiskt. Det är liksom här magi över dem. Det här var riktigt bra. Och sagt, det är så under tunnelbanan här. Det är väl charmigt på ett sätt och vis liksom. Jag diggar det. Det är Berlin liksom. Tunnelbanan åker, tåget. Klockan är strax efter 9. Jag diggar det. Tummen upp för mig. Där ska ni besöka. Välkomna till Berlin, dag 2 och ja, det skulle bli typ 22 grader idag, vilket som svensk, och jag kom från Stockholm där det är 3 grader, så blir man ju lite glad i själen av det här liksom. Idag ska vi käka på en riktigt schysst restaurang, vi ska käka en riktigt schysst donut och framförallt ska jag försöka käka burgare idag, om jag får med familjen på det. Men ja, jag är peppad, solen skiner, god mat på G, det kommer bli bra. Jättegod donut, väldigt så här mjuk, inte för söt. Jag tog den klassiska. Innan jag började äta den så såg det ut som en emoji-donut. Det känns som det är ett bra tecken. Jättegod, rekommenderar att gå till det här stället. Lite priser kanske, runt 3,5 euro för en klassisk donut. Väl värt det. Det är bra, och det är en bra grundning för en stor lunch också. Sådär, nu har vi käkat en riktigt bra lunch på Café Frida. Rekommenderas verkligen, speciellt deras prosciutto var top notch. Nu ska vi hitta en schysst kaffe för att avrunda den här lunchen. Yes, det är dags för burgare nummer 2 och vi är på Burger Vision som är en kedja här i Berlin. Kanske finns i något annat ställe i Tyskland också. Man kör smashburgare på menyn och här har ni deras, vad heter det? Och här har ni deras Double Smash Special. Det är 2 patties och det är lök och sås och så. Det är väldigt enkel burgare. Ser ganska trevligt ut, lite blekbröd kanske. Men stekytan ser riktigt nice ut och vi har hört bra saker så vi testar. Fin paketering också. Så har vi ett bett. Vi börjar med de positiva sakerna. Jag uppskattar stekytan. Den är faktiskt ganska schysst liksom. Och fortfarande lyckas de behålla sattheten. Pluspoäng. Men brödet tycker jag, även om det är fluffigt och mjukt och så, det är alldeles för brödigt och den tar för mycket plats liksom. Det känns som den suger upp all smak från hela burgaren. Och med det menar jag liksom att den tar iväg smaken. Liksom, den neutraliserar smaken.
För köttet smakar inte så mycket salt eller peppar. Liksom, det är ganska anonymt liksom. Gurkan som de har, den är ganska söt liksom. Karamelliserad lök, också sött. Så den blir liksom ganska plain söt burgare. Det saknas något. Också väldigt mjuk liksom, trots de här schyssta stekytan och så. Och den karamelliserade löken är väldigt fin hackad liksom. Så det blir nästan som en relish, lite. Det känns hårt nu, men lite som en sörja liksom. Det blir en blöt klump i som är på början. Ingen textur, ger bara lite sötma. Jag hittar någon pick här. Vet du vad? Jag tar faktiskt tillbaka det lite. Picken är inte jättesöt, det var den karamelliserade löken som gjorde allting väldigt sött liksom. Picken var okej. Den kanske är lite åt det sötare hållet fortfarande. Men den hade lite syrlighet. Däremot var den alldeles för liten och tunnskuren för att den skulle kunna bryta igenom det här massiva brödet. Ja. Det finns roligare burgare att äta i Berlin, så är det. Men pommesen riktigt schysst. Ganska rejäla. Skinnet är kvar. Schysst saltat. Bra liksom potatissmak, inre krämighet, krispigt på yttersidan. Jag gillar. Pommesen gillar de bättre här än all in till och med. Ja. Men som vanligt så kan ni ju läsa hela recensionerna på burgers.se. Nu är ledsna bebisar bakom. Men där kan ni ju läsa våra tankar i full detalj, och där går vi in och göttas i detaljerna och förklarar lite mer utförligt vad vi känner och tycker om burgarna. Så in där och läs. Med det sagt, nu går vi vidare. Sådär, dag 3 här i Berlin. Vädret är fint, solen skiner och vi ska börja dagen på ett café/bageri som heter Sofie, som vi har hört mycket gott om. Efter det så vet vi inte vad dagen har att erbjuda, men jag tror åtminstone vi kommer hinna en burgare innan vi åker hem, så häng med på det. Nu kör vi! Redan jättevarmt. Sådär, då har vi testat Munchies, ett ganska hypat ställe här i Berlin. Jag kunde inte snacka, det var hög musik och utserveringen, liksom, den blev full, sov i öppning. Men ja, riktigt coolt ställe, jag diggar menyn som tusan. De har liksom en patty melt och så har de en friterad kyckling och så har de 4 tacos liksom, that's it. Älskar konceptet, älskar hela viben liksom. Det märks att de har koll på liksom vad som är trendigt och vad som folk vill ha och sånt där. Just när det kommer till patty melten, återigen, älskar konceptet av den. Jag älskar att de vågar hålla den så simpel. Vi snackar karamelliserad lök. Det var pickles. Det var någon dressing, ganska majonnästung.
Och sen ost och kött i rostbröd. Helt enkelt. Och jag tycker en patty melt ska vara så enkelt. Så det är supercoolt. Men när jag käkade den, då kände jag faktiskt att den var för enkel. Och den kan fungera så. Och den kan vara jättegod i det liksom, med det konceptet och liksom den sammansättningen. Men utförandet var inte lika tight som konceptet. Till exempel, jag skulle vilja att de rostade brödet mer. Jag skulle ha mer stekyta på kött. Jag skulle ha mer salt. Jag skulle vilja ha kanske lite mer krämighet från osten. Alternativt mer sås. Så om konceptet är liksom väldigt så här spot on och det är vågat och så vidare, så är inte utförandet lika vågat tyvärr. Så lite mer av allting, så tror jag att de har någonting på spåret. Jag såg de andra gästerna vad de käkade och ingen annan tog patty melten. Det var typ bara birra tacosen de tog och den såg riktigt bra ut. Så jag kan väl ge dem ändå en liksom försiktig rekommendation. Det finns bättre burgare / patty melt liksom att käka i Berlin. Men det är ett coolt ställe och nästa gång jag kommer hit, det är ett väldigt trevligt område, så blir det absolut en taco istället för patty melten. Jag tror jag fick med allting, men som vanligt kan ni läsa alla detaljerade tankar på burgerdus.se där den riktiga recensionen kommer upp, eller vad man ska säga. Ja, men nu är jag redo att dra vidare, så då gör vi det. Då har vi precis käkat klart här på flygplatsen. Det blev en sista snitsel för att säga hej då till Tyskland. Om ni gillar det här avsnittet, det var ju trots allt lite annorlunda, men då får ni gärna lämna en kommentar och trycka på like-knappen och trycka på subscribe. Då blir vi alla jätteglada, speciellt jag som gjort det här avsnittet. Shoutout till Celine som klipper här. Men som sagt, hoppas ni gillar det här, så syns vi snart igen. Ha det bäst! Ciao!